Allihopa. Idag tänkte jag göra lite musik. Jag tänkte berätta en video om min kökoperation. Så, grow your snacks and någonting att äta. Och innan jag börjar med video tänkte jag att jag ska lägga in ditt filter. Och så. Men nu börjar vi. Det var så här att jag har ju haft tandställning i 4 år. Och det skulle aldrig hjälpt med bara tandställning, för jag hade så kraftigt undervett. Så jag fick jag har byxor på mig. Så jag fick det tog ju ett tag innan jag fick göra min kökoperation, för att det var massa planeringar. När jag gick i typ nian så fick jag träffa min kökkirurg som skulle göra operationen, och vi planerade och hon frågade om jag verkligen ville göra den. För det var så här valfritt. Men jag sa att jag ville göra den. Så vi så fick jag göra en massa, vad heter det, avtryck på mina tänder, för att hon ville se hur stort bettet var och så. Och igår var det exakt en vecka sedan jag opererade mig. Det var så här att jag hade så mycket ångest den dagen. Och jag hade så mycket ångest den dagen, för att jag vaknade 5 på morgonen den tisdagen den 12 november 2019. Och för att vi var, mamma och jag var tvungna att åka 6 till Västerås, där jag skulle göra min kökoperation. Och först fick jag, pappa kom också, men med egen bil. Och så fick jag först till vanliga tandregleringen i Västerås, för att de skulle kolla om allting satt bra. Och sen så fick jag och sen fick jag och sen när allting var okej så fick jag gå upp, och jag behövde inte ens vänta. Klockan var då 7:30. En narkosläkare kom och han frågade mig lite frågor om narkos, hur mycket jag väger och hur lång jag är. Så fick jag byta om till operationskläder och mycket och. Sen fick jag när jag hade klätt på mig fick jag en tablett. Det var sån här tablett som man tar innan narkosen, så man inte ska må illa efteråt. Och sen så fick jag gå in i operationssalen för att få narkosen också. Jag fick panik där inne. Mamma var med mig
Jag fick ta med mig en av föräldrarna som mamma följde med mig och de berättade att mitt vad heter det? Jag hade för högt blodtryck. När jag hade den narkosen i och så fick jag jag vaknade upp efter operationen. Alltså grejen är att de har flyttat bak köken och så har de typ fattat det här för mig tydligen. Och de har sågat upp här och gjort någonting, jag vet inte. Ja, men i alla fall så när jag vaknade så var pappa där. Jag var så törstig och jag kunde knappt prata. Sen tog de mig till sjukhus, den avdelning jag skulle vara på. Och den avdelningen var första natten på avdelningen hade jag jättetråkigt. Och sen på natten så fick jag högt blodtryck igen och att spy. Men det gjorde jag inte. Men jag är i alla fall glad att jag gjorde den här operationen. Och nu är jag bara hemma och grejen är att jag har gått ner av operationen och det är inte bra. Att jag får inte i mig någon riktig mat, jag får inte äta någon riktig mat. Jag måste äta. Just nu äter jag bara smoothies och jag kan få i mig någon pannkaka, men inte mycket. Så, ja. Men hoppas ni gillar den här videon. Om ni är nya så heter jag Ida. Och det skulle vara jättekul om ni nya prenumererar. Så blir jag mer motiverad. Och så. Vi hörs i nästa video. Hej.